Igår så avgjordes ju Hela Sverige bakar, kändisversionen. Mm. Bland årets deltagare fanns ju både Dr. Mikael, en läkare, en mentalist, en stylist Jonas, ja. Gladiator. YouTuber, en gladiator. Det var mycket duktiga bakare. Ja. Jag tycker vi tittar på vinnaren från igår, hur det såg ut när Henrik tog hem hela kalaset. Henrik. Kom och kramas för bävelen. Hej. Kul att se. Ja. Mycket roligt. Vad tänker du på när du ser bilderna? För det här spelades ju ändå in förra sommaren. Det är ju förra sommaren. Mm. Och jag hade nog förträngt lite hur stark den där upplevelsen var. Mm. För jag vet inte om någon av oss som var med i det här gänget förstod vad vi gav oss in på. Jag tror inte det. Nej. Det kändes som att produktionen var så här, vi säger ingenting till någon om hur jobbigt det egentligen är. Men det var ett väldigt, väldigt härligt gäng. Ja, men jag tror att det var därför. Jag tyckte att alla var så fruktansvärt duktiga. Nästan som man gick lite sådär, men herre, hur kan ni vara så bra? Men jag tror att det var för att vi peppade varann. Mm. Det var liksom som att alla ville varannas bästa hela tiden. Och då försökte alla prestera så gott det gick. Mm. Hur bra är du nu då? Har du lärt dig mycket? Jag är ju bättre än jag var innan Hela Sverige bakade i alla fall. Okay. Man lär sig ganska mycket av Birgitta och Johan. Bara otroligt när de går mycket. Runt och liksom kikar. Men det är bara så här insupa kunskap. Ja. Och så lyssnar man och så plockar man upp en liten grej där, en liten grej där. Så. Mm. Mm. Du ska sätta på prov idag faktiskt hos oss här lite grann. Vad blir det? Jo, men då ska vi först göra det som var min favorit av allt jag bakade där faktiskt, som är en liten bulle. Mm. Och det kan man ju tycka är lite sådär, ha bullar. Men det här är en bulle som för mig är liksom, jag ska försöka få er att tänka sommar när ni smakar den. Så det är citron och valm och gräs och sådär lukter som bara, det ska kännas som att man springer på en äng barfota och är 7 år gammal igen. Ja, härligt. Så det ska vi göra. 7 år gammal, det är så här, barfota, men äng. Faktum är att du är inne på någonting där, Henrik, som jag tycker är rätt häftigt med just bakning. Att det tar en till olika... Alltså, dofter och smaker är ju liksom nästan det snabbaste sättet att ta sig mentalt till en annan tid och liksom till minnena på något vis. Precis så. Så att om jag nu får, förutom den här bullen och förutom att vi ska bli 7 år på en sommaräng, vem är det liksom, när du känner doften av nybakat, vem tänker du på då? Ja, men det där är intressant, för vi fick ju också den frågan i programmet. Och jag har ingen sån här stark bakreferens. Tilde tänkte jag du skulle säga. Ja, Tilde tänker jag på hela tiden. Nej, jag skojar. Nej, men, och jag vet ju att min mormor bakade naturligtvis och så, men det var liksom inte som fäste. Jag är inte uppvuxen med bakverk på det sättet. Jag har alltid tyckt att det är lite sådär med söta grejer. Men det är för att jag har ätit fel saker, har jag förstått. Du, nu får du sätta igång, Henrik. Så ska vi få prata mer med dig om en stund. Vi ska fortsätta med vår bakning, eller Henriks bakning. Vi gör ju ingenting. Ja, men så här är det. Henrik Fexeus vann ju Hela Sverige bakar, och det gjorde han bland annat genom att imponera på legendariska Birgitta Rasmusson. Det är jättekul med det, för det här är också såna här nya som jag inte har sett. Och framförallt det här med smakerna, att lägga in en cheese cream, vad det är nu, fyllning i det här med jordgubb. Det tror jag aldrig har träffat på. Ursnyggt gräddade, och det tycker jag de också. Tack. Det där får jag faktiskt... Har du receptet? För det vill jag nog gärna ha där, du. Ska vi ordna? Härligt. När Birgitta vill ha receptet, då har man lyckats. Då har man lyckats. Och den ska ni få. Den är kanske inte receptet, men själva kakan i alla fall. Precis, det kommer vi. För du kommer baka den här, vilket betyder att den kommer åka raka vägen ut på köket.se. Ja. Så är det. Så att se till att göra ditt bästa nu, Henrik. Absolut. Alltid. Vad är det här då? Ja, men det här är... Jag stod och var så otroligt kaxig i morse om de här bullarna ute i sommarängen. Så pratade vi också om att vi hade lite kallt i köket. Jag har då haft problem med degen som inte riktigt ville jäsa. Men nu verkar det vara på gång, så jag är lite sen. Men det här är fortfarande bullarna. Så nu håller jag på och smetar på krämen som är rivet citronskal, florsocker, smörsocker. I princip det. Och sen ska det på enorm mängd valmofrön här. Mm. Och så gör vi det till en liten bulle. Varför valmofrön då? Därför att det är en cool smak som nästan ingen använder och som jobbar väldigt bra mot citronen. Om man vill ha syrliga grejer, vilket jag tycker om, då måste man ha något som bryter av det. Den där lilla kokoshopsan som ni kommer få sen, den hade nog varit olidlig om det inte var för att kokos är väldigt sött.
som är blandad med lite socker. Och då kan man dra iväg på lime och grejer. Så att man behöver balansera upp det. Men nu sa du kokoshopsan. Var det inte kokos eller vad? Jo, det var så var det. Ojojsan var viktigt här. Ja. Men du låter ju redan som en konditor nu. Ja, visst låter det... Du hittar nya spännande smaker och man känner bara, wow. Kanske byta karriär. Ja, det är sjukt roligt. Mm. Det är verkligen... Man går in, jag provbakade ju sjukt mycket för Hela Sverige bakar, eftersom jag inte hade bakat förut. Ja. Så hade jag 2 veckor att provbaka. Och min favorit, det var liksom, på med bra musik, mitt i natten, alla sover och bara stod i köket och jassade. Och liksom, det är terapeutiskt. Mycket terapeutiskt. Ja. Det är roligt också att varje gång du bakar så bakar du i tv. Hur tänkte du då? Jag bakar aldrig annars, men gärna när jag är med i tv. Nej, utmana sig själv, det är kanske grejen då. Och nu direktsändning dessutom, men det ska nog gå bra. Jag tänker också så här, om man går in på din hemsida, då står det att du är mästermanipulatör. Ja, hur mycket spelade det roll när du skulle liksom impa på domarna? Ja, men vet du vad? Jag tänkte faktiskt... Dels kanske jag tänkte, jag kanske kan se någonting på Johan och Birgitta. Nej, de har gjort det här program för många gånger. Men framförallt så tror jag att... När man kallar mig för mästermanipulatör så är det ju för att jag håller på med alla sinnen. Och det här som vi pratade om är att tänka väldigt mycket på, inte bara smakare utan också hur doftar det, vilka minnen kan jag väcka med det här. Mm. Det försökte jag ju ha med i alla prestationer. Ja. Jag hoppas att det liksom hjälpte till. Det gick ju superbra, uppenbarligen. Ja, uppenbarligen så gick det hur bra som helst. Och vi är glada över det, för vi kommer få njuta av dina bakverk senare i Nyhetsmorgon. För att fira Sveriges nationaldag. Väldigt härligt. Mm. Här ska vi nu äntligen få äta och äta och äta godsaker av vinnaren av Hela Kändis-Sverige bakar. Nämligen Henrik Fexeus. Hej igen. Nu har du bakat klart. Och inte bara bakat klart, du har också gjort väldigt fint. Ja, men vi var inne på det där. Att det behöver ju bara, inte bara smaka utan vara liksom en upplevelse. Och vi pratade om den här sommarängen. Så klockan 6 i morse så stod jag och letade upp typ den enda gröna plätten i Stockholm där gräset inte var bränt och klippte av den för att kunna lägga under de här bullarna. Så får den här ängen som ska springa på. Det här är ju så vackert. Så att du är ju ett proffs nu helt enkelt. Kan vi öppna ditt eget kondis kanske? Ja, det är ju nästa plan. Ja. Nu lägger vi ner den, skriver böcker och allt sånt nu. Men du, jag vill minnas att du gjorde likadant när du var med på Hela Sverige bakar. Att du var ute och plockade blommor och hade så här idéer. Ja, men det stämmer. Jag var extremt noggrann med de bitarna jag kunde kontrollera. Ja. Eftersom resten skulle bli kaos ändå. Ja. Det gjorde du rätt i, för det gick hela vägen och du tog hem segern. 50 000 kronor fick du till välgörande ändamål. Vad gick pengarna till? De går till Hjärnfonden som bedriver forskning om diverse olika hjärnsjukdomar och hur vi kan försöka stävja dem, vilket ligger mig väldigt nära till om hjärtat, ska jag säga, lustigt när det är hjärnan, men eftersom vår identitet sitter i hjärnan så är det ju liksom vårt själva jag som börjar bli problem med när vi får problem med hjärnan. Ja. Och det är det du arbetar med. Absolut, mycket, så är det ju. Kan man ju säga. Så är det absolut. Ja. Och det var så du lyckades manipulera jury. Alltså, ja, totalt. De var ju, de smakade egentligen aldrig på någonting. De var ju bara hypnotiserade i 5 veckor. Nej då. Men så funkar det ju inte. Nu står man och dräglar lite här. Ja. Men de här är ju fantastiska kokos... Ja, och nu är de lite kalla för att de har stått i kylen så krämen ska stena lite. Men det är ju då en limekräm med en jordgubbsskiva och så kokos med det söta. Så, och de är, alltså, de här går inte att finäta. Man måste nästan stoppa in. Om man biter av så... brutare. Men jag har lite papper till er här. Det tycker jag är väldigt omtänksamt av dig. Det är också att bullarna är så sjukt kladdiga. Tack. Medan Sebastian börjar äta så tänkte jag kolla med dig. Vi frågade dig tidigare i Nyhetsmorgon om det fanns någon sådär som hade inspirerat dig vad gäller liksom bakning och barndomsminnen och så. Nej, sa du. Nej, inte ett dugg. Nej, men jag fick ju hjärnsläpp där. För att jag tänkte bara, och sen så fick jag ett litet sms från min väldigt kära mamma som påminner mig om att jag är uppvuxen med att hon, varje någon följde år så gjorde hon marängtårta med marängbottnar och grädde och bär och toskakakor hela tiden, mjuka banankakor, så här släta bullar som man hade liksom på 80-talet. Nej, alltså, jag dignar om det. Och nu kommer jag alltid tillbaka, så nu förstår jag varför jag vann. Det är min mammas förtjänst. Nej, men det är så roligt att hon måste smsa dig och påminna dig om den här. Ni har lite olika minnesbilder från din barndom. Kan man sammanfatta det så? Ja, fast hennes är ju mer korrekt. Ja, det är bra. Det är klart att den är. Mammorna har alltid rätt, eller? Ja, såklart. Så är det. Alla jag måste gånger. Säga, det där var helt otroligt gott. Alltså, du måste smaka. Ja, det ska jag göra. Men först får du ta en bulle också. Ja, är de varma, eller? Ja, de är lite varma. Men framförallt så har de inte riktigt hunnit stela ännu. Där har pappret igen, för den kan vara lite kladdig. Det är ganska mycket smör och socker och framförallt citronen då. Och vad är det för bulle? Det är inte så poppis att lägga bullar i papper längre, för det där kan hända att det fastnar. Men jag vill ha gröna papper just för att det är så gula bullar. Men det är ju citron och valmo. Ja, citron och valmo och bulle. Och mycket av det. Du måste stanna i köket. Visst är det härligt att få jobba med Nyhetsmorgon? Just det. Men du har jobbat med
Hela Sverige bakar också. Jag har ätit så mycket sånt här, vet du. Mm, men jag måste bara säga det, att på köket.se hittar ni såklart detaljerna när det gäller recepten på dessa vinnarbakverk. Mm. Stort tack för idag, Henrik. Tack ska ni ha. Ja, och tack Sebastian. Tack och till er där hemma. Ha en riktigt härlig nationaldag. Nyhetsmorgon tillbaka imorgon.